Du är det största och vackraste på denna jord, Martin. Alltid beredd. Alltid beredd. Jag ursäkta att jag säger, men jag tycker att det är någonting som inte stämmer här i takt 239. Otäckbart. Vad skulle det vara? Hon är gift, du är gift. Idemann, jag respekterar dig som den, men lägg dig för fan inte i det här. Martin. Hej du, Barbara. Barbara, var ska du ta vägen? När jag ville prata med dig. Jag älskar dig, Gud. Gud, vad jag älskar dig. Ja, det är pappa och jag. Vi ska skiljas. Så är det så att jag har träffat en annan man. Va? Fy fan. Räkna inte med mig på julafton. Det är du för gammal för sånt här. Lova mig att du aldrig går ifrån mig, aldrig någonsin. Lova. Musikerna kunde räkna med att få partituren på tisdag om en vecka. Det var realistiskt. Alice, hon är ett geni. Alice? Så Alice? Det är obegripligt. Det enda Alice jag känner, det är min exfru. Men du har väl ingen kontakt med henne nu? Jag behöver ta reda på vem jag är. Jag känner inte igen henne. Bara själv och fallet. Försvann. Jag stod i badrummet och rakade mig. Gick in i sovrummet. Öppna fönstret. Du gick och hämtade uppslagsboken. 3 dagars arbete till ingen nytta. Försvinna in i dig själv. Hör du mig? Jag förstår inte att det är förbannat plågsamt att se honom så här. Men tror du inte att Martin tycker det är plågsamt?